Fridhälsningar till er allihopa. Som kanske ni sitter som jag och njuter av det sköna vädret här i Sverige. Jag råkade, eller Allah subhanahu wa ta'ala, Gud bestämde att jag skulle se en video på YouTube. En kanal som jag hittade, som är skapad av en tjej som heter Bisan Albaz. Det var en tecknad kort video på 10 minuter. Så det handlar om Guds attribut eller Guds namn. Så jag tänkte okej, jag lyssnar på den. Jag gillade den för den är lite rolig. Alltså det handlar om en familj, de pratar med varandra, barn och mamma. Och genom den här dialogen som de får och lite skoj kan meddela jätteviktiga information. Det handlade om Guds namn Ar-Razzaq. Ar-Razzaq betyder han som ger oss allihopa allt som vi behöver, från alla gåvor, ni'am, mat, hälsa, till och med när Allah ger dig ilm. Allt det här heter rizq på arabiska. Allah är Ar-Razzaq. Ar-Razzaq kommer från Allah. Om du tror någon gång att det här kommer från en människa, då har du gjort shirk till Allah subhanahu wa ta'ala, vilket är det allvarligaste. Utan allt det här är bestämt av Allah subhanahu wa ta'ala. Videon, alltså 10 minuter, den är till barn och den är jättefin dialekt och jättefina ord, men ändå den innehåller så fina tankar att det är liten som en liten bok. En tanke som jag fångade och tänkte dela med er på svenska, jag har gjort det på arabiska, var när hon, mamman, vill förmedla någon tanke till sin son. Så säger hon till honom, tänk dig om du träffar en jätterik man som har bland annat en stort hus, en villa vid en sjö här i Sverige, jättefint. Och den här mannen, han såg att du var jättefin, så han sa till dig, när jag dör, då kommer du få själv ärva den här, ta den här, det här huset. Han hade inga barn. Och han skrev en testamente och gav det här pojken. Pojken, du vet, ungdomen eller tonåringen, han tog den och lade den mellan sina papper. Och ni vet hur det är med tonåringen, deras böcker och deras papper över varandra så här. Det tog några år, dog den där mannen. Han kom på det där pappret och han måste hitta den nu. Och han var så orolig, började så här leta överallt tills han blev nästan desperat, svettig och hjärtat skakar så här. Och sen plötsligt hittar han den där pappret. Han blev så glad att han hoppade upp och sa alhamdulillah, välbrisad Gud. Hans mamma sa till honom då, den där pojken borde göra 2 sajdat. Shukr, sajdat, shukr lillah subhanahu, 2 raka'a shukr till Allah. Inte för villan eller palatset. För det ordet han sa, det ordet som han sa, som är alhamdulillah. Så själva att Allah gav dig möjligheten att du ser alhamdulillah, det är rizq från Allah som du borde tacka honom för det. För du vet, allt materiellt kommer att försvinna. Du kommer inte att ta din villa med dig till nästa liv. Du kommer inte att ta med dig pengar, bilar, allt det. Du kan inte. Men alhamdulillah finns kvar och väntar på dig till andra livet. Du kommer att få belöning av det. Så länge ni kan säga alhamdulillah, det betyder det är mer värt än allt som finns i dunia. Alla hus och allt det materiella, det är inte värt än alhamdulillah. Så var glada att ni säger alhamdulillah. Nu sitter jag hos min bror Abu Muhammad. Han hälsar till er allihopa. Hej. Han är min bästa bror. Må Allah subhanahu wa ta'ala ge honom hälsa och er allihopa. Må Allah subhanahu wa ta'ala ge hälsa till alla hans barn och fru. Amin ya rabbal alamin. Och tack så mycket för att ni gav mig de här 2 minuter att dela den här tanken med er. Glöm inte att säga alltid som min bror Abu Muhammad Ahmed, han sa till mig, alltså varje subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, då blir det ett fint träd i Janna för dig. Så du har en gård i Janna, du odlar den nu genom att göra dhikr till Allah subhanahu wa ta'ala, genom att göra goda gärningar.
Så det beror på det, vad vill du ha för gård och park och paradis. Inshallah, det här stället har vi tidigare gjort med just Al-Quran och Habab al-Rahman. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala ge mig hälsa tillbaka att vi inshallah ska börja med den igen. Amin. Mycket hälsningar till alla som då deltog med oss på Majlis Al-Quran, särskilt bror Abu Majid och bror Abdul Manna' och bror Nasir och bror de andra bröderna. Nu försvann namn från min hjärna, men i alla fall, vi kommer träffas igen inshallah. Ha det så bra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.